Sommarminnen. Jag har varit på Liseberg. Min favorit på Liseberg är Balder. Jag har varit på Tivoli också. Tivoli heter bara Tivoli och det ligger i Köpenhamn. Jag var där med Gustav, Emma och Annika. Min favorit på Tivoli är Minen. Rutschen är också en berg- och dalbana. Och vi var med på Ven. Där cyklade vi nästan hela tiden. Och min farmors kusin Göran har en stiga på Ven. Så vi var också där. Men där var hemskt rörigt. Vi var på stranden flera gånger. På Liseberg åkte jag nästan allt. Vi var också i Helsingborg. Ja, men det var jättetråkigt. När vi var på Tivoli tog det minst 2 timmar innan vi fick vår mat. Gustav fick knappt sin mat.